Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Allesammans, välkomna till oss denna underbara torsdag den 2 mars 2023. Det är Nyhetsveckan 223. Jag heter Ingrid Karlqvist och med mig som vanligt bästa vännen, bästa kollegan Maria Selander. Goddag, goddag alla. Det blev mycket två år och tre år där i början. Mm. Ja, verkligen. Ja. Mm. Du, idag heter programmet Äntligen återvandring, men vi kryssar där med ett frågetecken. Vi vågar inte riktigt ropa hej. Men du kan väl berätta vilka det är vi ser på Daniels bild. Det här är så roligt för jag visste ju att du skulle fråga mig detta. Mm. Jag tänkte på det precis för 5 minuter sedan och så konstaterade jag att men jag har inte laddat ner bilden. Så jag kommer inte kunna svara på det. Nej, nej. Men då svarar jag på det istället. Mm, där har vi ju då migrationsminister Maria Malmer Stenergard från Moderaterna och Sverigedemokraternas migrationspolitiska talesperson Ludvig Aspling. Och de står framför återvandringståget. Mm. Den ramade det som Tobias Andersson twittrade om i samband med valet och det blev ett sånt hejdundrande liv och det var så fruktansvärt att folk skulle behöva åka tillbaka till sina hemländer. Ja. Men nu så, har det blivit... Så vad det än blir av det här förslaget nu, så bara det att regeringen så tydligt går ut och pratar om återvandring, det betyder någonting. Det betyder att vi har kommit väldigt långt från AFS för första gången när de presenterade sig, sa att det är återvandring som är vår stora fråga. Vi har kommit långt sedan dess. Och längre ska vi komma. Du, sen ska vi också prata om att nämndemän avgår idag. Vad kan det vara för nämndemän som inte vill vara nämndemän längre? Mm, det är snippnämndemännen från Svea. Hovrätten i Västra Götaland heter det, va? Göta hovrätt? Nej, det är i Jönköping. Nej, du har nog rätt, Västra Götaland. Ja, ja. Ja. Men i snippmålet, ni vet i alla fall. Och jag måste säga att man kan liksom vara så här, haha, då fick de avgå. Men jag misstänker ju att de har fått extremt mycket hot mot sig. Ja. Och det är aldrig trevligt. Nej, det är det inte. Och det är inte så man ska, det är inte så man förändrar samhället genom att liksom hota människor som har tagit besluten. Det är ju att välja bättre politiker att påverka så att sämre beslut inte tas, utan att vi får bättre beslut. Du, sen ska vi också prata om AFS-kaos. Det är ju inte alls roligt, men du och jag breakade den här nyheten igår. Och det är nämligen 5 partistyrelseledamöter som hoppar av Alternativ för Sverige. Mm. Ja, en mycket sorglig historia från början till slut, men vi ska dra den lite senare i programmet. Mm. Ja, och som vanligt så vill vi ju då be er att hjälpa oss att komma upp i algoritmerna på YouTube framförallt. Tumma upp, kommentera, dela programmet och prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Vi finns även på Rumble och Swebtube, och på båda dem kan man också tumma upp och man kan skriva kommentarer. Så det får ni väldigt gärna göra. Och så har vi en drös med platina sponsorer. Tack nämligen! Mm, nu har jag pratat så mycket så du kan väl berätta vilka platina sponsorer du har. Ja, då kan jag. Ja, då gör jag det. Det är alltså Marie L som skriver donation. Det är makarna Ljusås som skriver Gud välsigne. Det är Annette S som skriver månadspeng. Makarna B skriver ingenting, men de ger väl månadsvis också. Jajamän. Om jag inte misstar mig alldeles, ja. Och så är det Peter A som skriver gåva. Och så är det månadsgivarna Jeanette och Magnus. Och vi har Gunnar P som skriver gåva från 85-åringen. Jättefin slant från Gunnar P.
Och så är det Alf V som skriver: ostatligt stöd. Tusen tack till er allesammans. Ni är underbara, fantastiska människor som håller igång vår opinionsbildande Sverigeredande verksamhet. Och alla ni som har skänkt mindre belopp, vi är supertacksamma. Många bäckar små, glöm inte det. Mm. 20, 15 lappen, 100, det är vad ni än kan undvara, gör stor skillnad. Och ni hittar alla betalningsalternativ på ingridochmaria.se. Så är det, Maria. Och alla ni som inte räknades upp nu, ni kommer som vanligt upp i remsan. Nu ska vi börja med en kort uppföljning på Anders Thornberg. Vi önskade ju hett och intensivt att han självmant skulle avgå. Detta verkar ju inte alls vara på kartan längre. Hans förordnande går ut i början på nästa år, tror jag. Det är knappt ett år kvar eller någonting sånt. Och helt plötsligt så har facket uttalat sitt förtroende för honom. Och någon har ringt upp regionpolischeferna och de har också förtroende för honom. Jag vet inte vad han har gjort, men det verkar som att han kommer att hanka sig kvar alltså. Ja, och vi såg ju, du och jag såg ju i morse, eller från i morse, Alice Teodorescu och Göran Greider i morgon, SVT:s morgonprogram. Och de var väl rörande överens om att han borde avgå. Mm. Greider tyckte framförallt att han borde avgå på grund av Lövingate, inte så mycket på grund av den skenande klanbrottsligheten och kriminella nätverkssprängningar och skjutningar och allt det här. Nej, Göran Greider, han står fortfarande och yrar om socioekonomiska orsaker. Till och med Bråk har kommit med en rapport nu där de säger att nej, det kan ett litet visst ett litet samband kan det finnas, men det finns folk från de områdena, liksom dåliga områden, som absolut aldrig begår brott, och sen finns det de från fina områden som också faktiskt begår brott. Så det, sluta ja, och med det nu. Och jag blir lite irriterad. Jag tycker att framförallt programledaren kunde väl ha utmanat honom om detta, men även Alice Teodorescu kunde ha slagit en stekpanna i huvudet på honom, inte bokstavligt talat utan bildligt talat. Men hon sa faktiskt, Ingrid, att hon sa att jag håller inte med dig om det, och att det hade den här socioekonomiska förklaringsmodellen, därför att man har sådana områden i en jäkla massa andra länder och de har inte alls de problemen som vi har. Nej. Alltså håller inte den förklaringen. Nej, precis. Så, jag bara menar hon kunde ha varit ännu tuffare mot honom. Ja, det kunde hon varit, men hon är ju sådär lite, hon ler som en Cheshire katt och är lite sådär, sticker in kniven lite. Ja. Det där nästan i smyg ju, ofta. Men om vi ska gå tillbaka till den här Thomas, så vill jag bara säga att SVT har skrivit en artikel idag, eller de har det från DN, att nu har då Anders Thornberg skrivit om dödsfallet. Han skriver så här: jag känner en stor smärta och tomhet som är svår att sätta ord på. Jag saknar Mats. Men skriver han detta i något pressmeddelande från polisen? Nej, det är ett internt meddelande till de polisanställda. Varför säger han ingenting offentligt? Jag tror att han tänker att det kan landa på fel sätt. Och det gör det också hos mig. Därför att det får sent att komma med det nu. Liksom, att ja. Vi var så goda vänner och jag saknar honom. Jag förstår att det finns många obesvarade frågor och är medveten om den kritik som framförs på olika sätt. Den kommer jag och andra ta till oss av och fundera över. I sinom tid kommer vi att få svar. Mm. Ja, jag är ledsen, Ingrid, men too little too late. Yeah. Han har skitit i det blå och borde liksom bara ta konsekvenserna av det rakt av. Men det märkliga är, varför har facket förtroende för honom? Varför har regionpolischeferna, kan man väl förstå, för det är väl Thornberg som har gett dem deras arbeten, deras uppdrag. Mm. Så att man sticker väl inte kniven i sin chef, men facket behöver ju inte fjäska för chefen. Ja, jag vet inte, jag tycker det är bedrövligt alltså. Mm, det är det. Hela historien är så sorglig och bedrövlig från början till slut. Men nu ska vi dra en vända kring snippadomen då, som vi pratade om i senaste podden. Om du snabbt bara kan dra en detta har häntare.
Ja, precis. Jo, det är så att en 10-årig flicka, hon hade varit på Frälsningsarmén tror jag det var, och någon 50-årig där hade burit henne hit och dit, och hon hade då berättat för sina föräldrar direkt efter att han hade stoppat in ett finger i hennes snippa. Och tingsrätten, de dömde honom till 3 års fängelse. Men när det kom till hovrätten så sa plötsligt hovrättens ledamöter att nej, snippa betyder ju bara de yttre könsorganet, och vi kan inte vara säkra på vart det fingret har stuckits upp. Ungefär så. Och så friades han helt. Därför att åklagaren inte hade något alternativyrkande. Hon hade bara barnvåldtäkt. Hade hon då haft som alternativ sexuellt ofredande av barn, så hade han antagligen dömts för det. Men varför hade hon inget alternativyrkande, Maria? Ja, vi tyckte att detta var mystiskt redan i måndags och nu kanske vi har fått förklaringen. Åklagaren själv säger ju nämligen att hon kände sig pressad att släppa den rubriceringen. Åklagaren i det uppmärksammade snipparfallet har lämnat in en begäran om överklagande. Det är ju bra att hon har gjort det i vilket fall. Hon menar att hon kände sig pressad av hovrätten att ta bort brottsrubriceringen sexuellt ofredande. Hovrättens ordförande Åke Timfors tillbakavisar dock kritiken. Vi vill inte förta parten den möjligheten, men enligt åklagaren så har han sagt att var det inte lite väl magstarkt att ha med den rubriceringen också. Ja, men det är obegripligt, Maria. Vad då magstark? Alltså, om någonting är magstarkt så är det ju alltså mycket, mycket värre. Det här är ju ett mycket, mycket mindre brott. Ett brott man inte alls får liksom så tydliga straff som en barnvåldtäkt. Så varför, alltså jag tror att han har just använt det ordet, så att och det är därför hon kommer ihåg det, för att det är så konstigt. Varför är det magstarkt att ha ett alternativyrkande? Och det är där, när vi nu pratar om detta här, jag sa ju i måndags att jag känner på mig att det är någonting mer i denna. Det här är mer sinistert än bara några gubbar som inte vet vad ordet snippa betyder. Jag får verkligen dåliga vibbar av det här. Om liksom rådmannen eller domaren här har sett till att åklagaren har dragit tillbaka ett alternativyrkande, så är det som att de har bestämt sig för att de ska fria honom. Ja, dock ska vi säga att Åke Thunfors själv säger att jag minns inte att jag ska ha sagt att något var magstarkt. Det jag kan ha sagt är att det var långsökt. Åklagaren antyder väl här i SVT och även andra intervjuer som hon har gjort att det, tydligen har det blivit mer och mer så här att eftersom domstolarna är så stressade så vill de ofta slippa ta ställning till sådana här alternativyrkande. Och det är ju oftast sådär liksom att nej, välj en, pick a lane and go with it. Välj en rubricering och så, du vet. Alltså att det skulle kunna finnas någon sån faktor, jag vet inte, men det är jättekonstigt. Och vi tyckte ju att det var konstigt redan i måndags, därför att all min erfarenhet av kriminaljournalistik säger mig att åklagare brukar safea upp med allt möjligt. Alltså när det gäller mordåtal så brukar man safea upp med dråp, med grov misshandel, med vållande, med alla tänkbara För alternativyrkanden. att man inte ska stå där med en person som har blivit frikänd fast den uppenbarligen har gjort detta. Men du sa det var mord, och för mord krävs att man har planerat det i förväg. Nej, alltså det är någonting väldigt märkligt med detta, och nu som sagt så har då två socialdemokratiska nämndemän som var med och tog det här beslutet om att fria 50-åringen. Det var ju en kvinnlig domare i 30-årsåldern som är alltså juristdomare, som nu har läst hennes avvikande åsikt, och hon säger ju då att hon vill döma honom till fängelse, därför att det är ju uppenbart att flickan menar att fingret har varit inne i vaginan, precis som vi sa i måndags. Det finns inget annat ställe att stoppa ett finger på där nere. Nej, precis. Och nu lämnar då de här två nämndemännen sina uppdrag för hovrätten för Västra Sverige, som det tydligen heter, Så fick vi heter det. klart för oss. Det är också. Och det bekräftar Mattias Jonsson, S distriktsordförande i Göteborg. Var båda de här, eller?
Ja, ibland är det så. För det ska ju egentligen inte ha med partipolitik att göra, utan det kan bli lite hipp som happ vilka som råkar dras, liksom lottas och så. Så att, ja. Ja, jag tycker det är alldeles gräsligt, Ingrid, om det inte handlar om att de har drabbats av samvetskval eller själva fått någon insikt om att jag är ju tydligen inte lämplig att hålla på med sånt här eftersom jag fattar sådana knepiga beslut. Om det inte handlar om det, utan det handlar om att, tyvärr misstänker jag att det är det jag kommer att säga nu, att folk har doxat dem, som det heter, alltså hängt ut dem, hotat dem, förföljt dem på olika sätt. Och det är, för att tala med Stefan Löfven, fullständigt oacceptabelt i alla lägen. Ja. Så Du, nu är det så här att i förra programmet då i kommentarsfältet på YouTube, vi har ett mycket livligt kommentarsfält på YouTube, och då var det en där som påstod att, för jag sa ju så här, att det här liksom ordet snippa kom från 15 år sedan. Nu visade det sig vara att det var på 20 år sedan. Men den här personen menade då att det sa man redan på 60-talet, när han var barn och när jag var barn. Och då sa jag, nej, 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 det här, nej, det var ju därför RFSU hittade på ett ord, just därför att det enda man hade att säga om flickor när de var barn, det var framskärt, och det är verkligen inte trevligt. Så, Nej. och sen försökte den här personen påstå att ja, men åtminstone på förskolan var det väldigt vanligt på 80-talet. Men nu ska vi visa ett klipp här, eller vi ska höra ett klipp med en av kvinnorna som hittade på ordet snippa och hur det gick till. Anna Kostovic i Malmö var en av de som uppfann ordet snippa i Sverige för drygt 20 år sedan. Bakgrunden är väl egentligen att jag fick ett eget barn och att jag inte hade ett ord för flickors kön. Det var under Anna Kostovics arbete i RFSU i Malmö som projektet satte igång, och då visade det sig att ordet snippa redan fanns, men med en lite annan innebörd. Ord för kön på gris och ko. Ja, det är alltså könet på grisflickor och koflickor som har kallats för snippa i vissa områden i Sverige. Och när snippa-projektet inom RFSU var igång, ja, då hakade Sverige på allt från förskolepersonal, forskare och media. Och därmed blev ordet vedertaget, menar Anna Kostovic. Det bara slog. Och det är ju möjligt att den här personen som var så säker på att det användes här på 60-talet kanske kommer från något ställe i Sverige där man använde detta, och då dessutom kanske växte upp på en gård och visste att grisen hade en snippa och kotsan hade en snippa, och då kanske det i deras familj började användas även för flickors könsorgan. Så kan det ha varit, men det var verkligen Men... ingenting som var över hela Sverige som allmänt använt. Nej. Jag vill bara, jag hängde upp mig på det att hon, reportern, sa grisflickor och koflickor. Du får rätta mig om jag har fel, Ingrid, men det är inte kor alltid flickor, eller? Jo, det är det. Det finns inga kopojkar. Nej, nej, nej. Jag var tvungen att märka lite, var lite ordpolis där. Nej, och det här ska ju då ha liksom dykt upp kring 2003. Och man höll någon slags omröstning i förskollärarnas tidning, var det det? Ja, tidningen Förskolan hade en omröstning, och då vann ordet snippa. För man hade nämligen, vad tycker ni att flickors könsorgan ska kallas? Och 2006 kom snippa in i Svenska Akademins ordlista. Så, Vet vi det, så även de här ålderstigna herrarna i hovrätten borde ha hunnit begripa innebörden vid det här laget 20 år senare, tänker man ju. Absolut, Men, absolut. ja. Snabbt bara, ännu en märklig hovrättsdom apropå att vi driver den här tesen att hovrätterna runt om i Sverige verkar ägna sig väldigt livligt åt att till varje pris försöka frikänna folk. Ja, och det här handlar alltså om två föräldrar från Egypten som nu frias i en färsk dom från Göta hovrätt, där de hade åtalats för att ha könsstympat sina två döttrar som nu är i tonåren. Och tingsrätten dömde dem, dock inte till fängelse, för de var ju inte dömda tidigare och så, men de fick väl villkorlig dom och ja, kanske böter också, men villkorlig dom. Sen när de kommer till hovrätten så säger de så här, ja, fast alltså, det måste ju då, tänk om de var stympade redan när de kom till Sverige. Om brottet begicks i Egypten, och där är det ju inget brott. Men
Det liksom idiotiska här det är att flickorna är alltså födda 2007 och 2009 och familjen flyttade till Sverige 2010. Och så vitt jag begriper så är det ju inte på spädbarn och väldigt små barn som man gör könsstympning, utan normalt sett så görs de någonstans där 6, 7, 8 år. Men nej, det kan man inte veta. Det kan man inte veta. Och är det verkligen föräldrarna eller är det några andra släktingar? Alltså, jag bara tycker, nu är de friade av HF. Ja, det är ju hur som helst föräldrarnas ansvar att se till att det inte händer då, i sådana fall. För jag menar, det finns ju i möjligheter att, alltså det finns ju någonting i kriminalsammanhang som kallas för underlåtelsebrott, va? Ja, alltså det här när man eller likgiltighetsuppsåt, ja, eller någonting sånt där. Som man väl då skulle kunna se, ja. Men hur som helst, det verkar som att den här tesen som du och jag har, att hovrätterna har flippat ut totalt, den stärks mer och mer. Ja, det gör den. Du ska ta en liten sväng av svensk inrikespolitik och börja med stakas morra. Ja, du vet, det är ju inte nog med då att hans förtroendesiffror är ju så i botten. De är ju till och med långt under miljömupparnas förtroendesiffror. Och det går dåligt i opinionsmätningarna och så. Och vad händer då? Jo, gör Aftonbladet en liten mysintervju med honom ute i skogen i lusekofta och vad det nu är för någonting. Vi ska berätta vad grön väst. Ja, grön väst och hund och han är så lantlig, han bjuder på kaffe där och ja, du vet, och under, över alla under, Ingrid, så bara som av en tillfällighet så kommer det nu fram att han blev jagad och misshandlad av skinnskallar när han var ung, tänka sig. Yeah. Att det kom fram just precis nu liksom sådär. Men det intressanta med den här intervjun, ja, det är flera saker som är intressanta. Det är att han är så, han försöker verkligen stå på flera olika fötter samtidigt. För att å ena sidan säger han att han tycker inte att det är så mycket fördomar och diskriminering i Sverige, och samtidigt så är det jättesvårt att vara muslim i Sverige. Yeah. Ja. Jag får inte ihop det. Han är ju inte riktigt muslim. Men å andra sidan så har han, och han har hört det riktiga såna här hemska imamer. Och det tyckte han inte om. Nej, alltså han försöker verkligen täcka in alla baser här, känns det som. Och alltså, både då vädja till Centerns gamla kärnväljare, de här alltså lantbrukarna, jord- och skogsbrukarna, och vara folklig, trycka på sin svenska sida. Han har ju tydligen då en svensk mamma och en turkisk pappa, och som du och jag konstaterade, varför i hela fridens namn gav de inte honom ett svenskt namn då, om de ville att barnet skulle växa upp i Sverige? Och ja, då hade det blivit en mycket mindre grej. Hade han nu hetat Mats Persson, så hade den här muslimgrejen överhuvudtaget inte blivit så uppmärksammad. Jag vet inte om den har blivit så uppmärksammad, men jag tror att det är en anledning till att väldigt många, framför allt kanske centerpartister, känner ovilja mot honom. Alltså att man vill inte rösta på. Jag menar, finns det något annat parti, åtminstone om vi tänker på Centerns tidigare kärnväljare, finns det något mindre lämpligt parti att sätta en muslim som partiledare för? Nej, inte i relation till de traditionella kärnväljarna, om man säger så. Men sen har ju Centerpartiet de senaste 10 åren eller så, eller hur lång perioden nu är, dragit till sig. Alltså, Mikael Yüksel är ju det enda jag har att säga, han är ju före detta centerpartist, nu partiledare för islamistpartiet Nyans, och den typen av människor som man har liksom gjort försökt muta in även den marknaden. Och det är det som är så patetiskt med den här intervjun, det är just det att han försöker stå på alla de här benen samtidigt, och de är fullständigt oförenliga. Och det är ju som Jens Gahnman skriver där, att det är ju Myråväder som är deras nya
Hon, det är väl hon som ska ta över verkligen nu efter Lena Melin. De har ju haft henne som liksom, ja, politisk kommentator ett tag. Men hon ska väl då axla Lena Melins mantel när hon nu då äntligen slutar. För det är ju en pinsam intervju. Och som Gunnar påpekar så räddar hon något av det på slutet genom att skriva så här. Muharrem Demirok berättar att hans nya jobb och hans många dagar i Stockholm har gett Allan, det är hunden det, separationsångest. Nu tittar centerledaren och hans pressekreterare sig omkring för att se om det finns något annat Demirok kan göra under fotograferingen som känns lite lantligt. Kan du inte göra något med pinnar, säger pressekreteraren och tittar på en hög med pinnar. Ja, det är fantastiskt. Det är en fantastisk avslutning där. Och jag tycker nog, alltså Ganman är ju jättesynisk. Men jag måste säga att jag tycker nog ändå att det hedrar mig Råvänner att hon tog med det, att hon så tydligt genom hela texten faktiskt signalerar att hon är fullt medveten om att det här är en PR-operation från Centerpartiet. Ett medvetet försök att göra honom mer folklig och mer lantlig. Så att, men ni måste läsa Ganmans text. Den är fruktansvärt. Varför gör man en sån intervju överhuvudtaget? Nej, jag vet inte. Och liksom, varför går man med då på de premisserna? Jag vet inte, kanske för att de tyckte att det var lite kul att driva med den. Och uppenbarligen, den har ju fått ganska mycket uppmärksamhet och många klick. Så att, men du, läs gärna Ganmans ganska långa inlägg på Substack, för det var roligt och beklämmande samtidigt om liksom var vi är och just hela den här det här som du och jag har varit inne på om hur mycket de här pressmänniskorna styr allting nu för tiden och hur onaturligt och konstigt det blir i många sammanhang. Du och jag pratade om det när vi pratade om Seymour Hersh, att han är den gamla typen, gamla skolan av reporter som han har egna källor, han kollar allting själv, han skiter i vad pressekreterarna säger, men många journalister nu för tiden är så lata att de nappar på alla såna här beten ju. Jo, jag ska säga att jag tror inte att de heller förstår, jag menar, jag vet inte vad utbildningarna går ut på nu för tiden, men jag tror inte att de förstår. Jag tror att de får lära sig vad det är att vara journalist. Hur man jobbar för att folk ska få förtroende för en och därmed vilja alltså vara ens källa. Det är ju det det handlar om. Nej, precis. Precis. Och så tror jag det är lathet. Mycket. Ja. Också lathet. Ja, ska vi gå vidare till, eller du ville säga någonting om den här novelsmätningen också? Att nej, alla så det är inte jätteintressant. Jag bara säger det att det är de här småpartierna, det är ju jättemånga småpartier nu, alltså som ligger runt 4% spärren. Det är då Miljöpartiet som i den här senaste Novus får 4,4, Centerpartiet 4,9, Liberalerna 3,5 och KD 3,6. Nu är det ju så, vi tror ju inte så väldigt mycket på de här opinionsmätningarna. Och för jag menar, varför skulle 38,2% plötsligt vilja ha tillbaka Magda? Ja, med hennes rödgröna röra och miljöpartisterna. Nej, alltså jag tror inte på det. Eller så är det att folk vill sätta press på regeringen. De har röstat på regeringen, de kommer att fortsätta rösta på regeringen, de sätter press på dem. Nu får ni göra någonting. Nu säger vi att vi ska rösta på sossarna. Och så kommer ni att få lite eld i baken. Alltså att Kristdemokraterna har problem med opinionen är inte konstigt med tanke på det barage av liksom verkanseld som riktas mot Ebba Busch dagligen och stundligen. Hon är ju troligtvis den person i svensk politik som är mest, alltså, bombarderad av kritik hela tiden och från alla håll, även från den egna sidan. Ja, och så sitter hon på den mycket svåra energi- och näringsministerposten, och vi ska väl ta upp det lite i något annat program, men vi är mycket bekymrade över att hon plötsligt har börjat tala sig varm för vindkraft. Inte så att hon vill ha vindkraft
hellre en kärnkraft som ju var sossarna som Miljöpartiet ska. Men hon säger att vi ska ha både, vi behöver mer av allt. Då har hon inte pratat om kolkraft så vitt jag vet. Men då är det ju det att vi har ju tittat på Elsa Widding och det finns ju någonting i systemet som heter svängmassa. Och om du fortsätter pumpa in vindkraft i det, då innebär det att du kan inte använda de här rören eller vad det nu är för något, kablarna, för att få ner energin från norr till söder. Ju mer vindkraft du sätter in i systemet, desto sämre svängmassa och desto dyrare och mer problematisk el drabbas vi av. Ungefär så är det, därför att man måste ha ett jämnt flöde i systemet för att kunna utnyttja det till fullo. Så att Elsa förklarade ju då att det här med nedläggningen av Ringhals innebar inte bara att de här två reaktorerna försvann och därmed deras output, utan också att själva systemet, som kapaciteten i hela systemet, sänktes på grund av att man blev av med den här stabiliserande grejen. Ja, vi kommer nog att återkomma till det, som sagt. Men nu ska vi gå vidare till en mycket tråkig och väldigt sorglig nyhet. Så är det ju. Igår så kunde vi då, igår förmiddag kunde vi publicera en artikel med rubriken Storbråk och kaos i AFS partistyrelse, 5 avgår. Och sen har den då fått lite vingar, den har Fria Tider har skrivit om det, Bulletin har skrivit om den, och Expressen har väl bara skrivit om pressmeddelandet som Gustav Kastner gick ut med efter att vi hade publicerat vår artikel. Och vi pratade ju med människor, flera källor då, som berättade vad de menade då bakom avhoppen. Men också med Gustav Kasselstrand som har en annan syn på det, som fick förklara hur han ser på det. Men om du skulle, vad är de missnöjda med? Varför hoppar 5 partistyrelsemedlemmar av? Ja, alltså dels handlar det om utformningen av själva partiorganisationen, hur den ska se ut, hur man liksom ska styra upp i olika kretsar och vem ska göra vad och sådär, va? Sen handlar det också om att Gustav Kasselstrand och Per Sefarsson har tagit ut deltidslön ur partiet fastän man har ganska knapert med pengar. Och då ska vi säga det att det är ju någonting som partistyrelsen har godkänt att de gör det, så det är ingenting som har skett i lönndom. Nej. Däremot, om vi förstod det hela rätt, så finns det visst missnöje med att de liksom inte fullt ut hade redovisat sina sidosysselsättningar. Nej, precis. Utan att partistyrelsen hade väl gått med på att betala det här, därför att det är klart att de måste ha någon operativ ledning som gör någonting, som författar flygblad och ser till att saker blir gjorda och att Gustav kan göra liksom videor och så. Men att de inte visste att både Gustav och Sefarsson har andra anställningar. Ja, det är så de har uppfattat det. Gustav och sin sida, han säger ju då att det är ju ingen hemlighet att vi är deltidsanställda och styrelsen har ställt sig bakom detta och jag har aldrig hindrat ledamöterna från att komma med egna förslag och så vidare och så vidare. Så att, och sen är det ju det också att en del av kritiken handlar om Gustav Kasselstrand och Per Sefarssons ledarstil. Hur de för sig, och det är flera källor som har uttryckt att de tycker att de har en tråkig attityd helt enkelt. Ja, alltså de är... det är väl det, alltså Gustav säger ju det, att
Liksom partiet måste ha en operativ ledning. Man kan inte gå till partistyrelsen med varenda liten fråga. Medan då partistyrelsen tycker att men det är ju stora frågor de bestämmer om. Och bara liksom talar om att så här är det nu. Och så tycker styrelsen att men det vill vi prata om. Och det Gustav sa till mig, det var ju att inför framtiden så måste han ta med oss detta, ta med sig detta att rollerna måste bli tydligare. Vad kan partiledaren besluta om på egen hand och vad måste styrelsen besluta om? Så att vi får väl se vad det här, det känns ju tråkigt för att vi tycker fortfarande att de är det parti som har det bästa partiprogrammet, men om de inte kan hålla ihop och inte få ut sin politik så hjälper det inte hur bra partiprogrammen har. Nej, och det är så tråkigt att det alltid ska bli så här på något sätt. Det är med väldigt många nystartade partier som möter sitt Waterloo på ett rätt tidigt stadium där, just därför att folk börjar bråka. Vi kan ju se på partiet Nyans till exempel. Nu är vi ju inte ledsna över att de har splittrats, men det har ju redan hänt efter bara något år eller så att det utbryter partier därifrån och så här. Men vi ska bara berätta för er också att de fem avhopparna, det är Mattias Dahlgren, Yvonne Lindholm, Jeff Ahl, Andreas Feimark och Eva Dillner. Så vet ni det. Och så vitt jag vet så kommer åtminstone en del av dem kanske allihopa fortsätta vara medlemmar i partiet, eller? Ja, vi har inte pratat, vi har inte ställt den frågan till dessa människor, så det vet vi ju inte. Men vi vet en åtminstone som fortfarande är kvar i partiet. Så det är ju inte det att de inte längre gillar partiet och partiets politik, utan det är liksom de här ledningsfrågorna. Vem ska göra vad som det handlar om? Ja. Ja, så är det, så är det. Och det är alltid, som sagt, det är tråkigt, men det är inte konstigt heller just när man liksom startar något nytt och som ju Gustav Kasselstrand nämner i ert samtal där, att man kanske tänker att folk ska fatta och alla kommer automatiskt ha samma uppfattning om hur saker ska skötas, och därför kommer man aldrig liksom officiellt överens om att så här är det, du ska göra det, du ska göra detta. Jag kan fatta beslut om det här på egen hand. Alltså man klubbar aldrig det formellt. Nej, just det. Och så visar det sig att folk har olika uppfattningar om det. Som man från början kanske trodde var självklart hur det skulle skötas. Ja, då ska vi gå vidare, Ingrid, till vårt block som vi kallar för Äntligen återvandring. Och som du konstaterade i början av programmet så var ju och är detta alternativ för Sveriges hjärtefråga, och det är ju fint att kunna konstatera att åtminstone, vad är det nu, 5 år efter partiet bildades så har ordet cementerats och är nu på agendan, så att utvecklingen står inte helt still, för när AFS började prata om det här så var det liksom chockerande. Och visst, Sverigedemokraterna har haft det i sitt partiprogram länge, men de pratade inte om det förrän AFS kom och med liksom bomber och granater presenterade sina planer på att göra om Migrationsverket till Återvandringsverket. Och det är ju tack vare att de har pratat så mycket om detta och varit så envetna i det som det plötsligt nu ska bli regeringspolitik. Ja, inte AFS sätt att sköta återvandring, men de har i alla fall gått ut med att nu ska det bli återvandring. Men innan vi pratar om det så tänkte jag att vi ska titta på ett klipp där Henrik Jönsson pratar om liksom vad som har lett fram till det här, kan man säga, alltså hur illa det är i Sverige och varför återvandring nu är det faktiskt det enda sättet att komma till någon slags rätta med detta. 4 år senare visade även Riksrevisionen på stora brister i just anknytningsärendena. Dessa hade då seglat upp som det näst vanligaste skälet till uppehållstillstånd, 39 000 år 2020. Denna växande anhöriginvandring redovisades sedan i stort sett aldrig som en del av Sveriges asylstatistik, trots att den utgjorde den allt större delen av Sveriges invandring.
Med detta organisatoriska arv i bagaget beslöt nyligen Sveriges nya högerregering att inte förlänga Mikael Ribbenviks förordnande som generaldirektör för Migrationsverket. Det var igår som SVT kunde berätta att Migrationsverkets generaldirektör Mikael Ribbenvik inte får förnyat förtroende när hans uppdrag går ut i maj. Varför får inte Mikael Ribbenvik vara kvar? Mikael Ribbenviks förordnande går ju nu ut om 1 juni då. Och han har suttit länge på myndigheten. Vi genomför väldigt stora förändringar av svensk migrationspolitik och då tycker vi att det också är dags för nya ögon, ny energi och nya idéer. Och jag noterar att det finns anställda på Migrationsverket som har väldigt starka åsikter. Detta är en politiskt rimlig justering. Eftersom Tidöpartiernas demokratiska mandat till stor del bygger på en stark folklig önskan om förändring på det migrationspolitiska området. Ja, alltså det fanns ju en anledning till att 2015 att 163 000 personer reste genom hela Europa till lilla Sverige i norra Europas utkant. Det berodde delvis på att vi stack ut när det gällde att bevilja permanenta uppehållstillstånd direkt. Men det berodde naturligtvis också på andra generösa regelverk där vi sticker ut, och det gör vi när det gäller välfärden. Det har ju till och med varit så att svenska myndigheter har marknadsfört det här utomlands. Här får man väldigt generösa barnbidrag och flerbarnstillägg. Hanteringen av generalsdirektörbytet beskrevs i tidningen Arbetsvärlden som okontroversiellt av förvaltningsrättsprofessor Olle Lundin. När det gäller Ribbenvik handlar det om ett förordnande som gick ut och inte förlängdes. Då har regeringen fria händer och det är inte så mycket att bråka om. Detta hindrade dock inte vänsteroppositionen från att utmåla bytet av generaldirektör som ett hot mot själva demokratin. När sverigedemokraten Björn Söder beskrev bytet av generaldirektör som att städa upp, uppfattade exempelvis oppositionspolitikern Ardalan Shekarabi formuleringen som ett hot mot Sveriges generaldirektörer. Oppositionen har reagerat kraftigt på Björn Söders uttalande. På det här sättet så hotar en företrädare för Sverigedemokraterna Sveriges myndighetschefer. Vi kan inte ha en sån utveckling. Justitieministern måste träda fram, försvara myndighetscheferna, försvara svensk grundlag och den tradition som vi har i svensk statsförvaltning. Det finns ju en mängd vittnesuppgifter som talar om att det har varit väldigt, väldigt bristfällig verksamhet på vissa områden. Både den före detta TT-reportern Ove Nilsson och den statsvetarmärkte socialdemokraten Ulf Bjereld drog genast paralleller med ungersk totalitarianism. Den temperamentsfulla twittraren Annika Strandhäll tyckte sig å sin sida se ett känt mönster från andra länder där liknande partier släppts fram till makten, vilket avslutades med den olycksbådande pendangen: det går fort nu. Jätteroligt, han är klurig, han är klurig. Den statsvetarmärkte socialdemokraten, ja, alltså brukar man säga jättebra. Den S-märkte statsvetaren. Ja, men han har helt rätt, han är nog mer socialdemokrat än statsvetare. Ja, och sen är det ju det här fantastiska beslutet med Strandhäll. Jag tog med de tweetarna, jag trodde du hade tänkt att jag skulle klippa bort det sista där egentligen, men för det var så fantastiskt, även om vi har pratat om det tidigare, hur alla sossar reste sig upp som en man och skrek i högan sky och att det var så patetiskt, för att de vet allihopa att regeringen har full rätt att tillsätta precis vilka tjänstemän de vill. Och det är inte konstigt, men det då... Jag menar, så Ardalan Shekarabi liksom, jakten på generaldirektörerna, eller hur han nu uttryckte sig. Som att liksom, justitieministern måste gå in här och skydda generaldirektörerna. Vad är det för dumheter? Alltså, sossarna har gjort det mest spektakulära avskedandet av en generaldirektör. Och det är ju Ann-Marie Begler som fick gå från... Försäkringskassan. Försäkringskassan. Ja, därför att hon som var Strandhäll hade gjort bort sig. Hon hade beställt det som Ann-Marie Begler genomförde. Och när sen ville hon inte stå för det, så då sparkade hon Beglers och liksom hoppades att folk skulle skylla på henne. Och det funkade ju verkligen. Så jag menar, det är inte alls så att de är liksom generaldirektörer är heliga. Nej. Här handlar det bara om att det är deras generaldirektörer som ryker.
Exakt. Och det var fantastiskt avslutning här när han säger det om Strandhäll just här. Och den olycksbådande pandangen, det går fort nu. Och det är typiskt hennes sätt att uttrycka sig. Det är bara sådana här känslor sås hela tiden. Det är väldigt försåtligt, det är väldigt ohederligt och... Ja, det är ju, jag vet inte om det är någonting de får lära sig på Bomersvik, sossarna, att du vet, alla medel är tillåtna för att liksom stärka sosseriet på olika sätt. Kör på, funkar det att vara ohederlig så ska du inte tveka en sekund. Men det är ju det att sen är ju liksom skickligheten lite på lite olika nivåer, eftersom hon inte är begåvningsförmågornas vägnar är så där väldigt välutrustad, så gör hon det på ett sånt klumpigt och uppenbart sätt att alla blir fulla i skratt. Ja, så är det. Men som sagt, det vi ser här nu om det som är förlåt. Ja, nej, det var bara det att det han tog upp här i egentligen själva grejen förutom sossarnas tönterier, det var ju just det här med anhöriginvandringen som ju du och jag har berättat många gånger utgör en förkrossande andel av de människor som kommer till Sverige på det så kallade anknytningsärenden. Och det redovisas liksom inte, eller det redovisas lite sådär i skymundan, så ofta pratar de ju då om antal asylsökande till exempel. Och då kan man få, oj, de är nere i bara 12 000. Oj, det är ju jättelite med tanke på att det kom 163 000 2015. Ja, men så lägger du till en 50-70 000 anhöriga så är det plötsligt nästan lika höga siffror. Det har ju legat på ungefär 100 000, drygt 100 000 per år. Och du ska ju tänka så, alltså, hur kan det vara att det kommer så många anhöriga? Alltså, har de inte redan tagit hit sig hela tjocka släkten för länge sedan? Det jag tror att väldigt mycket av det är ju det att de väljer ju sina make-maka i hemlandet. Mm. Även om de själva aldrig har satt sin fot i hemlandet, vilket de flesta faktiskt har gjort. Men så ska de liksom, de ska ju gifta sig inom klanen och de ska liksom inte, för att se till att inte de blir försvenskade. Och jag förstår inte, vi har ju haft så vansinniga regler. Och så, som Maria Malmö Stenegård också säger, regeringen har gjort reklam för detta. I de här länderna, kom till Sverige, här har vi flerbarnstillägg, här behöver du inte jobba, här kan du få bidrag för allt. Och där har ju Ribbenvik ett jätteansvar. Det var han som bestämde om det här med permanenta uppehållstillstånd för syrier. Ja, han var rättschef då. Och det var han som tog beslutet och sen var det väl kanske Anders Danielsson som klubbade igenom det. Men det var han som kom på det och drev igenom det. Och det resulterade ju i en svarthandel med syriska pass, äkta och oäkta, som utav Guds nåde. Så att liksom kreti och pleti kunde komma till Sverige och få permanent uppehållstillstånd om man bara låtsas att man var syrier. Så att det genererade ju bara mer korruption. Och för övrigt som vi sa redan då, det var ju 2014-15 där någonting, då var inte du och jag igång, men som jag vet att vi sa det redan tidigt när du och jag började podda, att Syrien är ju ett jättestort land och det finns ju ingen anledning, för det första finns ingen anledning att ta sig över hela Europa till Sverige just. Nej. Men det var också så att det fanns ganska goda möjligheter redan initialt att ta sig till en annan del av landet. Ja, ja. Så att, nej, och det var ju den här liksom, de flyr för sina liv och Sverige, det är liksom, det är rättsstaten uppe vid polcirkeln där man får allt och de är så snälla och de älskar invandrare. Det har varit psykos efter psykos nu de senaste åren. Det var den här massmigrationen 2015. Det var Black Lives Matter. Mm. Det var covid och sprutorna. Yeah. Och nu är det Ukraina som folk har totalt snurr på. Liksom.
Men det har ju, alltså, vi har ju fått en nyktrare syn på det här med invandring. Och vi har fått en regering som nu går ut och säger mer pengar ska få fler att flytta från Sverige. Och det är då i DN som Maria Malmö Stenegård säger här. Och så skriver den så här: bara 46 personer har beviljats pengar för att lämna Sverige de senaste 10 åren. Det är så under 5 om året. Det visar siffror på Migrationsverket. Nu vill regeringen locka fler med större bidrag. Vi kommer säkerställa att alla som vill få medel, säger migrationsminister Maria Malmö Stenergard. Och hon menar ju då att det är de som lever i sånt här utanförskap, talar dålig svenska och inte försörjer sig själva. Att det är de som ska vilja återvandra. Och de ska lockas då med mer pengar. Och hur mycket då? Ja, det har ju varit ganska ynkligt tidigare. Man har kunnat få 40 000 kronor. Ja. Mm. Och nu säger regeringen att de har höjt Migrationsverkets budget för återvandringsstöd från 100 000 kronor, ja det är kanske för en familj då, till 1 miljon för att fler som vill ska få stödet redan nu. Och migrationsministern lovar ännu mer pengar om myndighetens kampanjer får genomslag snabbt. Är det bra eller dåligt, Maria? Många av er som lyssnar och tittar kommer att skrika i högan sky nu när jag säger detta. Det har vi märkt inte minst på Twitter, där folk tycker att detta är fruktansvärt. Det är hemskt. Varför ska vi ge de här människorna pengar? Det är inte klokt och så här. Men jag tycker det är bra. Vi måste liksom tänka utanför boxen nu. Och ta till alla till buds stående medel. Och man måste tänka så här. Vad kostar mest? Ha kvar de här personerna i Sverige eller slänga till dem några 100 000. Det är en no-brainer egentligen. Alltså här pratar vi om människor som kostar mångmiljonbelopp, och då inte bara i form av bidrag. Nej. Tänk om vi kan få ut lite alltså kriminella eller blivande kriminella eller du vet, alltså dysfunktionella familjer som har kanske 10 barn som inte är kriminella ännu, som inte har gjort någonting ännu, men som kommer att gå med i gäng när de blir lite äldre. Ja, man måste liksom tänka lite så. Alltså bara det är som fängelsekostnader, kostnader för polisen som måste bli fler och fler, men framför allt det som inte vi kan sätta en prislapp på, otryggheten, att Sverige kommer bara att snurra ännu längre ner i det här svarta hålet av alltså katastrof som vårt land har blivit redan. Det kommer bara bli värre och värre och värre. Så enda en som kan lämna med pengar är en vinst för oss. Det är en vinst för oss, både i reda pengar, men framför allt i att landet blir tryggare och mera svenskt. Jag förstår, jag fattar att folk tänker att det är inte rättvist. Varför ska de få pengar helt oförtjänt? Jag fattar det, men vi får bortse från det. Vi måste liksom, vi får tyvärr bita i det sura äpplet, tror jag. Du har lite fågelkvitter och bibringar, tittare och lyssnare, tror jag. Fåglarna är inte så där super förtjusta i förslaget och menar på att just det som jag var inne på nyss, det här med att kriminella kommer inte att nappa på det, men då har jag den brasklappen att nej, fast kanske folk som inte har hunnit bli kriminella än kan följa med sina föräldrar hem. Ja, precis. Nej, frågorna menar att det är för mycket pengar, 1 miljon per skalle, och det kommer att missbrukas. Och så sa frågorna så här att ja, och så kommer de kanske tillbaka efter några år. Ja, men alltså det måste ju gå, herregud, vi kan inte ta fingeravtryck och så. Ja, men det är en lång process det här, vet, då måste vi ha nya pass där alla har fingeravtryck eller DNA på något sätt. Så att det är inte bara liksom tjuff, nu blir det så här. Så visst, det finns en del grejer, men det som frågorna framför allt tycker, det är, alltså som de tycker har emot det, det är att de menar att
Det är de ganska välanpassade som kommer att ta pengarna och åka hem. De som redan vill göra rätt för sig och sådär. Och så tänker de att vi har inte tänkt flytta hem när vi pensioneras. Nu tar vi de här pengarna. Det blir jättebra och så åker vi. Utan frågan menar att man skulle satsa på att bli av med de kriminella istället. Man ska ta ifrån dem svensk medborgarskap och de ska skickas ut med specialflyg eller dumpas på ambassaden som får ta hand om deras hemresa. Grova förslag, ja, kan man säga. Jag hoppar över en del av dem. Men jag vet inte varför skulle det går ju inte snabbare än att skaffa pass med fingeravtryck i. Att ändra lagar så att vi kan ta ifrån folket svensk medborgarskap och sådär, det tror jag kommer att ta ännu längre tid. Ja, precis. Jag tror faktiskt också att man tänker så här, vad kan vi göra här och nu för att sätta bollen i rullning? Och det har ju också Maria Malmö Stenegård sagt att vi ska ju utvärdera resultatet av detta. Man har ju kikat lite på Danmark och där har det funkat ganska bra. Ja. Men att hon menar på att vi testar det här och ser om vi tycker att det verkar fungera. Gör det inte det så får vi lägga ner och testa någonting annat. Och jag tror att sådana där riktigt liksom brutala förslag, det är ju folk inte riktigt, jag tror inte svensken i gemen är redo för det ännu. Bara det att, alltså, väldigt många, jag pratade med en person som är aktiv för Sverigedemokraterna inför valet 2018 och frågade då vad han trodde om liksom Alternativ för Sveriges möjligheter i det valet som skulle vara då 2018. Och då sa han att jag tror inte så mycket på att det kommer att gå så bra för dem, därför att svenskarna pallar inte med i den hårda retoriken. Det är det som gör att svenskarna attraheras av SD, det är det här pratet om öppen svenskhet och så vidare. Så att man måste vara lite smart när man liksom manipulerar svenskarna, höll jag på att säga. Ja, men det är ju faktiskt det är frågan om. Och då, eller så är det en avmanipulation, eftersom folk har blivit manipulerade i att liksom hata sig själva och tycka att allt är ändå vårt fel. Så det gör inte att mina barn blir våldtagna eller förnedringsrånade för att jag tillhör en fruktansvärd, jag är vit och vi har sån skuld till allting. Alltså det är ju det, folk måste ju avprogrammeras från det. Och så säger jag frågorna så här också, att det som man kan hoppas på är att regeringen sätter igång någonting nu som sen kan lägga grunden och som kan ta de stora stegen under nästa mandatperiod, som vi hoppas att de får. Och jag menar nog också, precis som du, att alltså, folk är inte där än med de här hårda metoderna och kasta ut dem och så, utan... Men bara det att regeringen säger att återvandring är någonting vi satsar på. Vi ska försöka få så många som möjligt att lämna Sverige. Istället för att säga, vi ska försöka få så många som möjligt att komma hit. Det tror jag ändå påverkar den allmänna opinionen på ett mycket bra sätt. Och någonting som skulle påverka den allmänna opinionen väldigt mycket, det är om man faktiskt kunde åstadkomma någon typ av resultat. För folk är så modfällda och så, vad ska man säga, känner sån hopplöshet i det här läget, så kunde man åstadkomma minsta lilla positiva resultat i någon riktning, så skulle det vara extremt mycket värt. Men du, vi ska ju kolla ett klipp med din gamla kompis Gunnar Sandelin också. Varför ska vi göra det? Jo, därför att han skriver ju i Det goda samhället och han tar ofta upp det här med demografin och hur svenskar i snabb takt håller på att bli en minoritet i vårt eget land. Och det här är också någonting som, det är där återvandringen, det är inte bara för vår trygghet utan det är för vår överlevnad. Alltså att det svenska folket ska få bli majoritet i Sverige. Och därför är Gunnars arbete väldigt viktigt och han bygger ju mycket av det på Affes statistikblogg, så all heder åt Affe också. Vi ska titta när Gunnar var hos Rickard Sörman på Riks häromdagen. Ja du Gunnar, vad ser du för lösning på det här då? Om vi tänker på brottsligheten då, det här som man diskuterar i media nu så mycket. Hur ska vi lösa exempelvis gängkriminaliteten, våldtäkterna?
Men först måste man ju börja kalla en spade för en spade. Mm. Det är ju nummer ett, va? Sen tror jag att man måste komma till rätta med det kvinnliga tänkandet som genomsyrar det svenska samhället och som har medfört öppna gränser, refugees welcome, vurmande för mångkultur, inkludering, massinvandring, allas lika värde. Man måste göra upp med det. Alla har ju uppenbarligen inte lika värde. Det ser vi ju här när det gäller olika kulturer och hur de yttrar sig i vårt land, va? Mm. Hur menar du då? Liksom? Jo, men alltså, om man kommer från Mellanöstern och Afrika så har man ju uppenbarligen lättare att förgripa sig på kvinnor, att det ligger mer i det man har med sig i bagaget när man kommer hit än vad svenska män har. Mm. Och sen måste man ändra på hela det här narrativet där den vite västerländske mannen är den stora skurken och tuppen som står högst upp på gödselstacken och gol och ska krossas till varje pris i den här intersektionella feminismen som har tagit vårt land i ett strupgrepp. Va? Mm. Vi måste byta... Alltså, där handlar inte om att man ska sätta dit folk. Vi måste byta perspektiv för att rädda oss själva, annars är det ute med oss. Vi kan inte fortsätta hålla på så här. Det bara eskalerar och eskalerar hela tiden. För ett problem som jag kan se, du får ju kommentera då, det är ju det att så länge man inte, ja, helt enkelt pekar ut de här grupperna, så är det så, och man hela tiden talar om det svenska samhällets ansvar, så fråntar man ju också de här människorna ett eget ansvar och förminskar dem på sätt och vis. Ja, det är ju vad man kallar för låga förväntningarnas rasism, ja, helt enkelt. Alltså. Mm. Man sätter dem i en lägre division, moralisk och intellektuell dimension när det gäller att kunna ta ansvar över sina egna handlingar. Men du var inne på hur lösningen, du vill ha ett annat sätt att beskriva problemen, göra upp med, som du säger, kvinnligt tänkande, men mer konkret. Det kanske är så självklart så att du inte vet vad du ska säga. Ja, men tänker du om framtida fortsatt invandring? Nej, men jag tänker att vi måste stänga gränserna och få ett moratorium nu. Alltså, så tycker jag att vi måste ligga i de högre delarna av straffskalan för sådana här brott, för visa att vi menar allvar. Och eventuellt köpa fängelseplatser utomlands, förlägga asylprocess utomlands, göra vad som helst. Mm. Du har ju använt det ordet någon gång, självomsorg, sa du inte så? Ja, egenomsorg brukar jag prata om. Eller självomsorg, det är samma sak. Och det är någonting som vi måste gravitera emot, för att det är ju liksom naturvidrigt att ett folkslag liksom bryr sig om alla andra och sätter dem i första hand och har en egen elit som sätter sitt eget folk på undantag och låter dem drabbas så här. Mm. Jag menar, när jag växte upp på 70-80-talet då var ju kvinnorörelsen jättearg på den vita heterosexuella mannen som de ansåg liksom förtryckte dem. Vad finns de demonstrationerna idag när det kommer hit grupper som toppar våldtäktsstatistiken? Mm. Det är tyst. Och som dessutom kommer från kulturer där man öppet förnekar kvinnor rätten att leva på samma villkor. Ja, absolut. Mm. Så bra han är, Gunnar Ingrid. Mm. Jag tror inte de nämnde inte återvandring här, men han hade ju en massa andra förslag som också är superviktiga. Att vi köper fängelseplatser utomlands, att vi stänger gränsen, och ska man överhuvudtaget söka asyl i Sverige så får man inte komma hit och göra det, utan man måste göra det från sitt hemland på ambassaden. Och det är också superviktigt. Vi måste liksom täppa till alla hål. Absolut, och det ni såg bakom dem där var ju statistik då som väl Gunnar har plockat fram med hjälp av Affe, misstänker jag, på våldtäkter och våldtäktsmäns härkomst, och den är ju helt förkrossande. Och det har vi ju vetat i rätt många år vid det här laget, men det var ju också en sån där puckel innan det var okej att konstatera att det var så. Ja. Du och jag gjorde ju en liten, vi skulle göra ett grävjobb 2010 innan vi hade vaknat själva, och vi trodde att vi plockade ut alla våldtäktsanmälningar som hade gjorts under ett helt år i Malmö. Och trodde då att vi skulle, och då kunde man se liksom gärningsbeskrivning och nationalitet på de inblandade, för jag tror aldrig man hade fått ut en sån detaljerade anmälningar idag som vi lyckades få då. Men du och jag trodde att det skulle vara många falska anmälningar, för redan då hade våldtäktsstatistiken börjat gå upp
säkert. Ja. Ganska mycket. Den. Och bland annat Amnesty hade kommit med någon rapport om att Sverige var det land i världen förutom Lesotho i Sydafrika som hade flest våldtäkter. Mm. Och både du och jag sa, det kan helt enkelt inte vara sant. Det måste ju vara att det är en massa som falskanmäler. För det, det vet vi ju att det finns. Men vi blev ju väldigt förvånade kan jag säga när vi gick igenom och la i tre olika högar. Överfallsvåldtäkter, date rape, och så vet jag inte om vi hade någon relations. Tänk. Ja, relations. Nära relation typ. Ja, inom förhållandet så att säga. Och sen uppenbart falska. Det kan ju finnas falska alla, men de uppenbart falska, det var ju till exempel en sån här. Ja, igår hade jag sex med Ali och Mohammed, men idag vill jag anmäla dem för våldtäkt, för jag ångrar mig. Ja. Det, men alltså, det fanns ett par tre sådana bara, men det kunde kosta, sen fick vi börja göra spalter då med nationalitet, vilket också framgick av användare, dels vad de hade för medborgarskap, också tolkbehov och så vidare, och även namnen kunde man dra vissa slutsatser av, och det var MENA och Balkan. Ja, och framför allt när det gällde överfallsvåldtäkter, och där var det ju ofta så att det inte fanns någon misstänkt, men då hade de ju sagt att personen bröt på svenska, alltså talade inte, det var och man kunde gå på signalement person. Ju, alltså ja, hur de hade beskrivit. Och vi blev ju jättechockade, så det var så tråkigt att den tidningen eller den publikationen som vi hade sålt in detta till, vi fick betalt ska säga, men den lades ner, så vi publicerade aldrig någonting. Nej, det var synd. Och vi hade ingen egen plattform då att publicera på. Nej, så. Det var väl precis i början av bloggarna och så, och vi här var väl inte så haja på det då. Nej, och det var ju innan Dispatch, och det var Men med allt detta sagt så är det hög tid att vi knyter ihop vår torsdagssäck Ingrid, och är det så att ni gillar det ni ser och hör här idag, och det hoppas vi ju att ni gör, så får ni hemskt gärna gå in på ingridomaria.se och stötta oss via något av betalningsalternativen som finns där, och tumma upp på YouTube. Och kommentera, dela programmet, tumma gärna upp och kommentera och dela och allt vad ni vill från Swebtube och Rumble också för den delen. Är det något mer du vill tillägga, Ingrid? Nej, bara att vi önskar alla en trevlig helg. Imorgon är det fredag och så är det helg, och du och jag planerat att vi ska ses i helgen. Det var jättelänge sedan vi sågs, och spela lite brädspel och ha kul. Och hoppas att ni också får en fantastisk helg. Hoppas ni får en fantastisk helg allihop med mycket sol. Vi önskar er Guds välsignelse som vanligt. Gud välsignelse.